vi hade ju också den här irländska tandläkaren som dog nu nyligen. Mm. Och det här var så lustigt därför att vi hade en diskussion om det här att man ska inte göra skillnad på folk och folk. Och samtidigt har vi haft en diskussion om att religion inte är problemet, det är människor som är problemet. Mm. Men skulle man då kunna säga att irländare generellt sett är onda människor då eftersom de är katolska? Det är väl klart att det är religion som är problemet. Om nu situationen var den att av medicinska skäl behövde en graviditet avbrytas och läkaren hade ett problem med det just motiverat av att de är katolska, katolicismen tillåter inte abort. Mm. Och det slutade med att den här unga irländska tandläkaren då, som var gravid, att hon dog. Fint. Och det är väl självklart att det är religion som är problemet. Det är alltid så att en mer korrekt uppfattning om hur verkligheten är beskaffad är bättre än en inkorrekt. Absolut alltid. Och jag hade för några veckor sedan en diskussion om en av de här som alltid hungrar efter respekt för sin tro. Att skulle man utan vidare kunna lita på en läkare som tror på Gud? Därför att hur kan man veta att de falska föreställningarna om verklighetens beskaffenhet är isolerade till just den idén eller den hypotesen om att det finns en gud? Ja, det var ju rätt lustigt att den här incidenten i Irland inträffade då, därför att det bevisar ju att vi kan inte alls veta att läkare med vidskepliga föreställningar isolerar de föreställningarna ifrån läkaryrket. Utan här var det ju en man, alltså en läkare, som helt enkelt led av religiösa vanföreställningar i ett klimat där de föreställningarna var normaliserade så att ingen reagerade på det. Och han hade ju till och med ett gruppnamn på det här. Och det här är ju klassiskt också, att man har ett gruppnamn på det. Till exempel de här som säger, ja, de kanske är kreationister och sen så motiverar de det med att jag tror på Gud. Ja, kreationism vet de är lite konstigt så här. Men att vara kristen, det är ju normaliserat. Så de vill gärna knyta an till den här normaliseringen. Och det var precis det som den där läkaren gjorde när han motiverade, nej, jag vill inte avbryta den här aborten trots att din hälsa är fara av religiösa skäl. Nej, det säger han inte. Han säger, jag är katolik. Eller det är ett katolskt land, sa han. Oj. Ja. Jag tycker att vi har svikit den här människan. Ja, givetvis alltså. Det här är ju skrämmande egentligen, om man tänker efter. Alltså, det här är ju... Alltså, så fort människor kommer i kläm på grund av religioner, då är det är som Jehova som inte kan ta emot blod och såna här grejer alltså. Men då har ju Jehovas det problemet att utanför deras grupp så är inte den här föreställningen om att man inte ska ta emot blod normal längre. Och då helt plötsligt hamnar man i ett läge där man vill skydda sina barn ifrån oberoende objektiv information utifrån, och vips så har du en sekt. Mm. Jag blir så här, jag...